Det går att göra quiz som slumpar frågor. Det kan vara ett bra sätt för att undvika fusk eller helt enkelt för att få variation i ett quiz. Och funktionen du använder är den här som heter frågegrupper. Principen är väldigt enkel. Du gör en frågegrupp och i den frågegruppen lägger du till ett antal likvärdiga frågor och anger hur många av frågorna som ska slumpas till varje student. Jag ska visa. Jag väljer att göra en ny frågegrupp. Jag kallar den för trollformler. Och i det här fallet vill jag att man ska få en fråga från den här gruppen och frågorna kommer att värda en poäng vardera. Så skapar jag gruppen. Och sen väljer jag för plustecknet här att jag vill lägga till en fråga till gruppen. När jag har gjort första frågan klickar jag på uppdatera fråga. Och sen fortsätter jag med plustecknet för att lägga till fler frågor i gruppen. Om jag vill kan jag skriva svaret här uppe. Det kommer inte studenterna se utan det är bara jag som ser den här frågerubriken. Och jag kan fortsätta och lägga till ännu fler frågor i den här gruppen. Och ju fler frågor jag lägger desto större blir det möjliga urvalet. Alltså ju större blir slumpfaktorn. Om du vill jobba mer strukturerat med slumpade frågor är det bättre att använda frågor i frågebanker att slumpa ifrån. Jag ska visa det också, så jag går längst ner och sparar det här så länge. Och när det sen gäller frågebankerna så går det att göra dem inuti vilken kurs som helst. Men jag har valt att göra så att jag har en särskild kurs där jag samlar mina frågebanker, så jag hoppar över till den kursen. Och för att jobba med frågebanker inne i en kurs så går man till quiz och sen går man till de här prickarna uppe i hörnan och väljer hantera frågebanker. Och här kan jag lägga till frågebanker så jag klickar och lägger till en frågebank. Och trycker enter på tangentbordet för att spara banken. Och trycker på rubriken för att komma in i banken. Och sen trycker jag på lägg till en fråga och då får jag precis samma möjligheter som om jag hade lagt till frågorna direkt i ett quiz. Så jag tar och lägger till ett gäng frågor här också. Efter att frågebanken är skapad och sparad så är det inte så att jag behöver spara om den igen. Utan det jag behöver tänka på är att för varje fråga så måste jag trycka på uppdatera fråga. För det sparar just den frågan. Och nu har jag gjort två frågebanker, en med kvinnliga skådespelare och en med manliga skådespelare. Och hur du strukturerar det här, det beror givetvis på vad du anser vara likvärdiga frågor. För att kunna använda de här frågebankerna inne i vilken kurs som helst så är det viktigt att de är bokmärkta. Och det är de ifall det är ett litet kryss på den här vimpeln. Om jag klickar igen så tar jag bort krysset och nu är den frågebanken inte bokmärkt. Så jag klickar igen. Så, nu är den bokmärkt. Nu tar jag och hoppar tillbaka till den kursen där jag höll på att göra quizet och så ska jag visa två olika sätt att lägga till frågor från en frågebank. Så jag hoppar in i den kursen och jag hittar mitt halvfärdiga quiz här. Och jag går in på redigera igen. Och så går jag till fliken frågor. För när jag nu ska lägga till frågor från en frågebank så finns det två olika sätt att göra det på. Det ena sättet är att jag väljer att jag vill ha en ny frågegrupp. Och det här ska vara manliga skådespelare. Jag väljer hur många frågor som ska hämtas och hur många poäng man ska få per fråga. Och sen väljer jag att jag vill länka till en frågebank. Och så väljer jag den frågebank som jag vill länka till. Och klicka på välj bank. Och sen så skapar jag gruppen. Den stora fördelen med att göra på det här viset det är att då har jag kopplat direkt till en frågebank. Och det innebär att om jag skulle gå in i den här frågebanken och lägga till fler frågor så skulle automatiskt det här quizet bli uppdaterat med fler möjliga frågor. Nackdelen är att jag ser ju inte i det här läget vilka frågor som är tillagda så att om jag inte kommer ihåg vad som fanns i banken så blir det knepigt för mig.
Och en annan nackdel har varit när jag har provat att kopiera sådana här quiz så har jag ibland haft problem med att frågebankerna inte har hittat tillbaka till sina kopplingar. Det andra sättet att göra på det är att jag väljer knappen Hitta frågor. Och så väljer jag en frågebank och så markerar jag de frågor jag vill att den ska välja emellan. Och jag kan ju ta allihopa givetvis. Och sen lite längre ner här så väljer jag att de frågorna ska läggas till i en frågegrupp. Och i det här fallet vill jag ha en ny frågegrupp som ska heta Kvinnliga. Och även från den gruppen vill jag att man ska få en fråga. Och även i den gruppen är varje fråga värd en poäng. Och så skapar jag gruppen. Och klickar här längst ner att jag vill lägga till frågorna. Och då ser du att det ser helt annorlunda ut. Här fick jag nu in de här fyra frågorna. Så här ser jag ju tydligare vilka frågor det är som det kommer att slumpas emellan. Och jag kan också gå upp för att visa frågedetaljer och se exakt hur det ser ut. Men nackdelen är ju då att nu finns det ingen koppling till frågebanken så att jag kan inte uppdatera i frågebanken och få fler frågor in i det här. Jag har redan ställt in detaljerna för det här quizet så jag väljer nu spara och publicera. Och sen tar jag och klickar på förhandsvisa. Och om jag nu tar och klickar på förhandsvisa en gång till så får jag helt andra frågor.